Våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Här blir han av med sitt diplomatpass. Rapport har träffat svensken i det indiska fängelset. Över 200 döda i brand efter fyrverkeriexplosion i Peru. Fortfarande strömlöst i delar av Småland. Och succé för Göran Stangerts under första halvåret som teaterchef i Helsingborg. God kväll. Utrikesdepartementet har dragit in diplomatpassen för den svenska ambassadören Rolf Goffeng och hans hustru. De sitter häktade i Indien, misstänkta för omfattande valutasmuggling. Paret Goffeng får nu tillfälliga identitetshandlingar istället. Rapport har träffat dem i fängelset i New Delhi. Det är här i det beryktade Tihar-fängelset som man sitter häktad. Det är Asiens största fängelse med över 10 000 fångar. Det ligger i en av New Delhis förorter och han delar cell med 20 personer. Och här väntar han på att rättegången ska börja. Jag tänkte naturligtvis på att man vid 75 års ålder gör en sån dumhet. Det är nog kanske det är allvarligt så att... Och nu har han blivit av med sitt diplomatpass. Det är utrikesdepartementet som beslutat att det ska upphöra att gälla med omedelbar verkan. Beslutet gäller även för hans fru som också sitter häktad men i en annan avdelning i fängelset. Istället kommer de att få ansöka om tillfälliga identitetshandlingar från den svenska ambassaden i Indien. Och tjänstemannen från ambassaden som överlämnade beskedet vill inte kommentera UDs beslut utan hänvisar till Stockholm. Det stämmer. UD har beslutat att diplomatpassen för makarna Goffeng ska dras in och de kommer att förses med annan passhandling. Varför drar ni in nu då diplomatpassen? Man finner att de behöver inte de här diplomatpassen. Men trots att han är pensionerad sedan många år så tycker han inte att han utnyttjat sin ställning som diplomat. Jag har aldrig tänkt på att det skulle vara missbrukat på något sätt. Jag hade alltså mitt diplomatpass och mitt presskort och det var det normala. Det var på kvällen den 7 december som indisk polis grep paret på flygplatsen i New Delhi. Enligt indiska myndigheter försökte paret smuggla ut olika valutor motsvarande 10,5 miljoner svenska kronor. Paret greps när de skulle passera genom den speciella ingången för diplomater. Enligt UD ska han ha erkänt att han gjort sig skyldig till valutasmuggling, men nu säger han att han gjorde det av ideella skäl, men han vill inte gå in på vilka. Att jag gjorde det var, trodde jag, för en god sak. Det här verkar, ja, det var mycket, mycket stort belopp. Jag fattar inte riktigt hur det kunde bli så. Det har stormat förutom honom. I början av 90-talet anklagades han för att ha fuskat med sin ekonomiska redovisning. Han blev anmäld av justitiekanslern men friades av statens disciplinnämnd. Och idag, 10 år senare, sitter alltså han och hans fru häktade misstänkta för grov valutasmuggling. De har försökt bli fria mot borgen men indisk domstol har avvisat kravet. Men den frågan ska tas upp på nytt i domstol om en vecka. Det var Gerard Jurén som intervjuade Rolf Goffeng i fängelset i New Delhi. Det har varit ett tufft år för telekomjätten Ericsson. I ett sista försök att förbättra slutresultatet har företaget de senaste veckorna sålt ut tillgångar för mångmiljardbelopp. En åtgärd som kan leda till att företagets kritiserade bonusprogram faller ut för de högsta cheferna. För Ericsson kommer 2001 bli ihågkommet som ett av de sämsta åren i bolagets historia. Pengarna har runnit ur bolagets kassa och 10 000 anställda, varav 4 000 i Sverige, har fått sparken i ett försök att vända kassaflödet, det vill säga att få kostnaderna att understiga intäkterna. Men det har inte räckt och de senaste veckorna har Ericsson sålt av tillgångar i ett rasande tempo för att bättra på siffrorna inför årsskiftet.
Igår till exempel meddelade företaget att man sålt all teknisk testutrustning i Sverige och USA för omkring 8 miljarder svenska kronor. Innan dess var det huvudkontoret i London som såldes för cirka 1,8 miljarder och till och med de anställdas datorer har gått under klubban. De här fastigheterna i Kista norr av Stockholm är bara några av de fastigheter Ericsson sålt ut på sistone. Men den här strategin får också kritik. Vissa bedömare kallar det en desperat handling av ett desperat företag. Ericsson har ju piskan på sig och visat positivt kassaflöde. Det har man pratat om i stort sett hela året sedan det började rasa ut för ordentligt. Och lagt ner mycket prestige just att komma över nollstrecket för hela året. Och det klarar man inte genom att bara sälja de produkter man tillverkar, utan med den dåliga konjunktur vi har just nu och de förluster som fortfarande åsamkas av mobiltelefonerna så måste Ericsson sälja ut fastigheter, inventarier och annat för den upp till positivt kassaflöde. Enligt uppskattningar har Ericsson sålt tillgångar i år för runt hisnande 15 miljarder för att nå ett positivt kassaflöde. Och mycket tyder nu på att man klarar det. Och det innebär i sin tur att företagets kritiserade bonusprogram delvis faller ut och 3000 av de högsta cheferna får upp till 40% av lönen i bonus. För Ericssons vd Kurt Hellström kan det innebära runt en halv miljon extra i månaden. På Ericsson hävdar man att de senaste veckornas affärer varit planerade sedan länge och hänvisar i övrigt till bokslutet som presenteras i slutet av januari. Finns det någonting som tyder på att det blir annorlunda nästa år? För nu har man ingenting kvar att sälja. Allt tyder på att nästa år kommer att bli bättre och man inte kommer att behöva ta till den här typen av engångsåtgärder. Utan att Ericssons rörelse i sig kan driva runt skutan så att säga. Men blir det inte det så är det precis som du säger att det finns mindre och mindre kött att ta av. Minst 227 människor dödades och nästan lika många skadades i en våldsam brand i ett populärt affärskvarter i de gamla delarna av Perus huvudstad Lima. Det var en explosion i en fyrverkeriaffär som orsakade katastrofen. Det sägs att det var en fyrverkeriförsäljare som utlöste katastrofen. Han demonstrerade fyrverkerier för en kund och fyrverkeridemonstrationen gick över styr då försäljaren tände eld på en pjäs och det slutade med att ett helt affärskvarter i centrala Lima slukades av elden. Es una pena. Todo había trabajo, lo importante es la vida. Branden spred sig extra snabbt just på grund av exploderande fyrverkeripjäser. Området är ett populärt shoppingdistrikt i den gamla delen av Lima och det var fullt av människor då elden tog fart vid 8-tiden på kvällen. Dessutom försvårades släckningsarbetet av den tjocka röken och brist på vatten. Antalet döda räknas nu alltså i hundratals och det saknas fortfarande dussintals människor. Drygt 200 människor har också förts till sjukhus. Perus president förbjöd omedelbart import och försäljning av fyrverkerier och utlyste 2 dagars landsorg. Fyrverkeriolyckan i Lima är den värsta på många år om man räknar antalet dödsoffer. Även från Kina kommer uppgifter om en fyrverkeriolycka. Minst 9 personer dödades och över 40 skadades när en fyrverkerifabrik i den sydkinesiska provinsen Jiangxi skakades av en serie explosioner. Efter långdragna förhandlingar i Afghanistan blev ett avtal idag klart om hur den internationella fredsbevarande styrkan i landet ska fungera. Det uppger Afghanistans utrikesminister. Storbritannien ska leda styrkan inledningsvis i 3 månader. Tillsammans med afghanska soldater ska de svara för säkerheten och uppdraget gäller till en början huvudstaden Kabul. Efter terrordåden den 11 september har USA skärpt bevakningen av sina flygplatser och sina gränser. USA har stora problem med sin gränsövervakning. Varje år tar sig miljontals invandrare in i landet illegalt, oftast söderifrån från Mexiko. Men liksom några av flygkaparna den 11 september så kommer också många norrifrån över gränsen från Kanada. En gräns som är över 600 mil lång och mycket svår att bevaka.
Andrew Lacombe vet att smugglarnas chanser att lyckas är ganska goda. If they're not going straight across it, 2 minutes at the, on the outside, they don't want to spend a lot of time in the water anymore since we've been out here. So their ride's usually waiting for them on shore, and they just get them across and load them in a car and go. Just här i delstaten New York, där St. Lawrence-floden bildar gräns mot Kanada, har hundratals illegala invandrare smugglats in i USA under senare år. I Messina, staden vid floden, ger Gary Hart ord åt vad som tycks vara en allmän uppfattning. I would say they probably be coming across a big hole in the Native American area. The Mohawk reservation. Yes, I would say so. Beskyllningar om organiserad människosmuggling riktas bland annat mot The Mohawk Nation, det indianreservat som finns på båda sidor om floden. Vi var här först. Gränsen delar vårt land, säger Rowena General. Hon medger att smuggling förekommer och att Mohawkernas gränser kunde vara bättre bevakade. So it's quite easy being in such a remote area to cross all of these unrestricted entry points. We don't have the manpower to police our own borders. Our tribal police department does the best they can. Det här vattnet bakom mig är St. Lawrence-floden och land där borta är Kanada. Med en snabbgående båt är det en fråga om en minut eller högst några minuter att passera gränsen i vattnet och att ta sig illegalt in i USA. Och det är det många som gjort, tusentals varje år. De kommer från Europa, Mellanöstern och Asien. De utnyttjar Kanadas, jämfört med USAs, liberalare visumregler. De utnyttjar det faktum att en underbemannad amerikansk gränspolis ogärna bråkar med sina likaså underbemannade kollegor inne på indianernas eget reservat. It's a common feeling that it's a booming business here, the smuggling of immigrants, and that it may have even it may have the profits to be made may have superseded smuggling drugs or tobacco. Or prior to September 11th, we did not consistently patrol this water here in the area that we have showed you. We did not patrol that on a daily basis. Now currently we are patrolling it on a daily basis and thwarting most smuggling attempts on the river. Men det finns starka skäl att tro att smugglingen fortsätter även om bevakningen ökat. Och trots att flera organisatörer faktiskt har gripits under senare år och ställts inför rätta. Noggrannare kontroller sedan september förlänger köerna. Vaktstyrkan har tredubblats till omkring 1000 gränspoliser för att bevaka mer än 600 mil av Kanadagräns. Would you say that for a person that would really seriously trying to get into this country illegally from Canada, it still would be easy? I would say it wouldn't be very difficult, but we'll try to make it difficult for them. Till Cypern nu. Turkcyprioternas ledare Rauf Denktash åt igår kväll middag hos sin grekcypriotiska kollega Glafkos Klerides i Nikosia. Det var första gången som Denktash besökte den grekcypriotiska delen av den delade ön på över 25 år. Den 16 januari möts de igen till förhandlingar som leds av FN i syfte att försöka ena Cypern igen. Flera hundra grekcyprioter protesterade mot mötet och krävde besked om vad som har hänt deras anhöriga som varit försvunna sedan inbördeskriget 1974. Södra Balkan har drabbats av den strängaste vintern på många år. Fredsstyrkan KFOR i Kosovo hjälper nu Albaniens regering att flyga in mat, mediciner och filtar till insnöade byar i den norra delen av landet. Omkring 150 000 albaner har varit insnöade där i över en vecka. Många saknar ström och temperaturen har tidvis sjunkit ner under 20 minusgrader. Nu är det bara drygt ett dygn kvar. Nedräkningen har börjat. Vid midnatt imorgon börjar 300 miljoner invånare i 12 europeiska länder att använda sin nya gemensamma Europavaluta, euron. Och firandet har redan börjat. Idag på eftermiddagen här i Kungliga slottet inne i Bryssel med belgarnas kung Albert och Spaniens kung Juan Carlos på plats så inleddes firandet av att 12 länder på nyårsnatten får gemensamma eurosedlar och mynt.
En ung cirkusgrupp utförde akrobatisk dans. Det skulle symbolisera den aktivitet, den rörelse och det förtroende länderna emellan som euron står för. Beslutet om den gemensamma valutan togs på ett EU-toppmöte för 10 år sedan. Och nu runt 9 år kommer vi att få se rader av ceremonier, högtidligheter och jippon i de 12 euroländerna. Belgiens liberale premiärminister Guy Verhofstadt sa idag att införandet av euron är en historisk vändpunkt. Europasamarbetet kommer nu att fördjupas. Dans moins de 2 jours, plus de 300 millions de personnes font utiliser la même monnaie dans une zone qui s'étend au-delà de Lisbonne, de Helsinki, de Dublin et d'Athènes. Et nous créons ainsi la troisième grande zone monétaire au monde. Ceremonin här idag markerade att Belgien nu lämnar över ordförandeskapet inom EU till Spanien. Och den spanske konservative premiärministern José María Aznar sa att euron betyder att Europasamarbetet blir mer ambitiöst. Stora ord och långtgående förhoppningar alltså när eurosedlar och mynt nu ska införas och Spanien för ett halvår tar över ordförandeskapet inom EU. Vi beklagar att delar av texten försvann i inslaget. Mer information och detaljer om eurons införande finns att se på vår hemsida www.svt.se/nyheter. De senaste dagarnas snökaos börjar nu att avta. I Småland och i Uppland har de flesta hushåll fått strömmen tillbaka, men på andra håll har uppstått nya problem i snöovädrets spår. Ja, vi har kärror bak på bilen som vi kan köra fram till soptunnan och lägga säckarna på. Och det ska vara kärrbart allting. Det ska vara skottat och sandat så vi inte halkar. Men det existerar inte nu. Snöandet har upphört i Stockholm, men den snö som redan ligger fortsätter att ställa till bekymmer. På många håll har soporna blivit liggande eftersom sopbilarna inte kan ta sig fram. Ja, det får ju stå tills vi kan komma dit och ta det. Det är inte så kul när det börjar komma skater och råttor och dra i det. Det kan jag ju förstå att folk tycker är obehagligt, men vi kan inte göra så mycket annat. I Småland och Halland har nu de flesta av Sydkrafts abonnenter fått strömmen tillbaka. Sakta men säkert har de extra inkallade elmontörerna reparerat de skadade kraftledningarna och imorgon räknar bolaget med att elnätet ska vara intakt. Det är ett drygt arbete vi håller på med, va? Men vi hoppas att det går bra nu under de ljusa timmarna. Så det är svårt. Och våra krafter tar slut någon gång också. Som mest har 14 000 elabonnenter varit utan el i mellandagarna. Nu rör det sig om drygt 1 000. Snöbyarna har tagit en östligare bana och större delen av landet har kunnat återhämta sig. Men det är en klen tröst för alla de stockholmare som väntar på att bli av med sina sopor. Sopbilarna kör fast på de dåligt plogade gatorna och för bärgningsbilarna som ska dra loss dem går det inte heller så bra. Bärgningsbilen är på gång, men han sitter fast där nere och han kommer inte upp till oss, så att får vi se hur länge vi blir stående här idag. Nyårshelgen blir den första storhelgen med de nya fyrverkerireglerna som infördes för en månad sedan. Numera får ingen under 18 år ens hantera fyrverkerier och smällare är helt förbjudna. Men det finns små raketer på marknaden som kringgår reglerna. De nya bestämmelserna för smällare då, det är ju att de får inte avge i huvudsak knall. De här hittade jag i händerna på ett par spolingar igår, 11-12 års åldern. Och de var ute och sköt på varandra då förstås. Det är ju i praktiken en smällare då. Man vänder sig ju till den här det segment då, som man säger, med ungdomar då, som tycker det här är väldigt roligt då. De nya reglerna där smällare är förbjudna och med en 18-årsgräns sätts på prov nu i nyårshelgen. Smällarna förbjöds mycket på grund av att det var barn som höll på med dem och att de orsakar hörselskador. Det är bättre säkerhet, men jag tycker att man borde vara 16 eller 15. Men vad ska du göra imorgon på nyårsafton? Då ska jag sitta uppe hela natten, alltså midnatt, och smälla. Du ska smälla det? Ja, smälla raketer och tårtor och bomber. Det får du inte göra. Nej, men mina föräldrar ska vara med. Det blir kul. Det är väldigt mycket barn som är här och kollar. Men jag vet inte, det är svårt att komma ifrån, tror jag. Förhoppningsvis är ju alltså föräldrarna med. Jag tycker att det är dåligt.
För att då får man inte ha roligt på nyårsafton. Men ja, nu har det blivit lag på det, så då är det ingenting att göra åt. Mm. Men vad ska du göra då? Smälla olika fyrverkeripjäser, små, stora. Gunnar Lövberg, som har arbetat för ett förbud mot smällarna, tycker att de små billiga raketerna är ett sätt för företagen att kringgå reglerna. Ja, det är ju helt oseriöst att man så att säga redan nu då börjar tänja på de här gränserna, för att det kan vi ju inse att nu de här, de har tagit det första klivet så att säga, att produktutveckla så kallade acceptabla då leksaker för barn. Nästa år så kommer ju kollegorna i branschen att göra precis samma sak. Med lysande recensioner och utsålda hus har teatermannen Göran Stangerts inlett sina första 6 månader som teaterdirektör på Helsingborgs stadsteater. Idag var det premiär för årets sista uppsättning, familjeföreställningen Tusen och en natt. Det är bara någon timme kvar till premiären. Den 7 i höst sedan Göran Stangerts blev teaterchef. Och de allra flesta har spelats för fulla hus. Det är en smekmånad som jag får vara glad att jag får vara med om just nu. Men allvaret visar sig kanske så småningom. Han har satsat på kända namn för att dra publik och lyckats. 25 000 eller var sjätte helsingborgare såg Jökboet. Nu vill han göra en djupdykning ner i klassikerna. Det är en möjlighet att få lov att förverkliga en massa drömmar och ambitioner som jag har haft under många år. Att så att säga få lov att lägga upp en strategi för 4 år som vi har gjort nu, va? Det är rätt upphetsande. Efter en lång karriär som både regissör och skådespelare är det helt andra erfarenheter som hjälper honom i hans nya jobb. Att detta att jag är alkoholist, det vill säga att jag har blivit genom eget arbete och andras hjälp blivit nykter, har en oerhörd betydelse för mig personligen. Därför att jag vet att allt det jag höll på med innan, att halvsanningar och halvlögner och det ordnar sig säkert, det fungerar inte. Åtminstone inte för mig, utan jag måste vara fullständigt rak mot mig själv. Och därigenom då också kräver jag väldigt mycket av mig själv, men kräver säkerligen väldigt mycket av andra också. Och trots att man i höstas upptäckte en gammal brist i kassan på 4 miljoner kronor är det ingen i Helsingborg som pratar om teaterkris för det. Jag har faktiskt förtroende för Göran att han ska kunna ro det här i land. Det är en långsiktig plan i sig, men när det går så här bra så, och helsingborgarna uppskattar det vi gör, så hoppas vi att vi kan få förtroende och fortsätta verksamheten trots ekonomiska brister. Man måste lära sig hantera olika viljor. Det svåraste är nog hemma förstås. Varför gör ni inte så? Titta, nu händer det där. Nu trillar den ut. Det var ju det jag sa. Ni ställde glaset för nära bordskanten. Varför gör ni inte som jag säger? Ni vill inte, säger de då. Det har jag inte råkat ut för här i huset ännu. Vi vill inte. Vi ska utrikes nu igen. När Sovjetunionen föll så var det många statyer över sovjettidens ledare som fraktades bort från de platser där de stått i det forna östblocket. En del förstördes, andra ställdes undan. I Litauen försvann ett 60-tal statyer. Men några står fortfarande kvar, bland annat i huvudstaden Vilnius, där invånarna har delade meningar om de ska få vara kvar eller inte. Än finns de kvar sovjettidens statyer på Gröna bron i Vilnius. Eftersom de har funnits där sedan bron byggdes på 50-talet har stadens myndigheter bestämt att de ska få vara kvar trots förslag om att de borde tas bort. Där klausa toki. Ko greičiau. Ikan nakti, koneks nematytu, čia baisu yra. Nu, nam, po mojemu mneniu, eti skulptūri želatelno ostaviti, eto kak starinaja pamet, eto ž, nu, da, davno uže oni kak stojat, mne kažete tak, moje mnenie. These sculptures are so gray and, well, reminds us of Soviet times. People say that, well, they are part of history because we had this 50 years of Soviet time and perhaps we have preserved them as a monument. But I think there is a better place for them because we do have this park, Grutas Park.
Grottas park ligger sydväst om Vilnius och det är här en stor del av landets statyer från sovjettiden har hamnat. Parken är belägen i en skog som ska påminna om landskapet i Sibirien dit omkring 250 000 litauer deporterades och besökarna vandrar omkring till toner av sovjetisk musik. Den här Stalinbysten är en av 66 statyer i parken som hade 100 000 besökare förra året. Idag är det över 20 minusgrader, men det finns ändå några som har hittat hit. Labai, pavyzdžiui, iš vaikystės studija, nu, išlikęs linksmiausias metas pionierių stovykla, kur iš tikrųjų man labai patiko būti ir labai mėgdavau. Aš taip pats asmeniškai galvau, kad lygtai jis reikalingas, lygtai nereikalingas, 50-50%. O kaip iš tikrųjų iš faktiškai lietuvių tautai, aš taip galvoju, lyg tai nereikalingi tie prisiminimai, kadangi jos ištrini, užmiršai ir toliau gyveni. Šis parkas reikalingas mano valym, kad Lietuvos jaunimas prisimintų, kaip gyveno jų tėvai, protėviai. Nes vis tiek iš Lietuvos istorijos šito visų neišbrauks. Kai buvo, tai buvo. Vädret nu, Per, får vi ett kallt nyårsfirande? Ja, det kommer vi få, för det är nämligen så att kalla vintervädret som har etablerats över landet kommer att stå sig nu hela nyårshelgen. Och ju mer det här lågtrycket drar vidare bort österut, desto mer så har också snö och snöbyarna i de sydöstra delarna av landet gett med sig nu under dagen. Och blickar vi upp över Island så finns ett frontsystem som kommer att utvecklas och dra ner åt sydost och ge snöfall under nyårsdagen. Men som sagt, det mesta av snö och snöbyarna har gett med sig idag, men fortfarande nu under kvällen en del snöbyar ut över Gotland och enstaka stråk med snöbyar in mot Upplandskusten också. Och det kan vara läget även imorgon, för utöver hav så fortsätter det med rätt friska nordvindar och snöbyar. Kulningsstyrke från norra Östersjön upp till södra Bottenhavet. Och som sagt, snöbyar möjligtvis kan beröra då norra Uppland och även Gotland under dagen. De lättare snöbyar i södra fjälltrakten också, men i övrigt är det tänkt uppehållsväder och ganska klart väder, framförallt i södra halvan också i på många håll längre norrut, men där kan molnigheten variera en del. Och det kommer också temperaturen göra, men det är fortsatt kallt vinterväder i hela landet. Och sen nyårsnatten då? Ja, den blir klar och kall i hela landet, men efterhand drar det in ett moln och också snöfall in över de södra fjälltrakterna. Och sen sprider det här sig och drar väldigt snabbt ner åt sydost under nyårsdagen. Kommer det bli snö framförallt i de sydligaste delarna av Norrland, stora delar av Svealand. Också längre söderut, där lite mer kortvarigt bara eftersom det snabbt smiter förbi sydost ut i samband med de här fronterna. Blåsigt blir det också på syd- och västkusten med förmodligen kulingsstyrkor väst och senare nordvästvindar. Längre norrut i landet så fortsätter det vara mestadels klart väder och fortsatt då kallt vinterväder. Lotta? Tack så mycket för det. Rapportsuvenheter ikväll. Utrikesdepartementet har dragit in den svenska diplomaten Rolf Gofängs pass. Över 200 personer dog i branden i Peru som startade efter en explosion i en fyrverkeriaffär. Och nu börjar de flesta få tillbaka strömmen även i Kronobergs län. Senare rapport ser ni klockan 22:45 på återseende då.